Skulle det inte vara lättare för oss i Sverige om vi hade samma valuta som resten av Europa? Ja, vi skulle slippa växla pengar. Vi skulle slippa försöka komma ihåg kursen och multiplicera huvudet och sånt. Vore det det enda? Självklart, då skulle vi ha samma valuta. Inte bara i EU utan hela världen. Varför har vi inte det? Jo, därför att det finns någonting annat. Och detta andra är, hur bevarar man full sysselsättning när det kommer kriser? Och det kommer kriser. Det är bara att titta sig runt om i världen. Det är kris överallt. Då behöver man olika valutor. Kronan har ju fallit rätt mycket på senare tid. Och det här kommer väl innebära att svenskarna får dyrare att växla pengar inför semestern. Är inte det ett problem? Ja, det är ett problem just när man hade tänkt åka till Mallorca eller sånt där. Men man måste komma ihåg här att det här är det sätt på vilket ett fall i kronan fördelar kostnaderna för krisen över hela befolkningen. Så att ja, när jag står där och har tänkt åka till Mallorca eller Thailand så drabbas jag. Ja, alla måste drabbas. Det har hänt någonting. Tack vare det här så sprids det befolkningen. Annars så skulle det bara drabba de som jobbar på Saab och Volvo och Sandvik och sånt här. Och alla andra skulle gå oskadda ur tillvaron. Det är orimligt. Det är just genom det här som vi får. Så det är sant, vi drabbas allihopa och det är själva syftet. Finanskrisen slog till med full kraft i höstas och Sverige befinner sig nu i en lågkonjunktur. Vore det inte bättre i ett sånt läge att vi faktiskt gjorde gemensam sak med Frankrike och Tyskland och gick in i en gemensam stark valuta? Nej, faktiskt tvärtom. Alltså, det är väldigt viktigt när sånt här händer att varje land kan få de anpassningar som krävs. Sverige är ett extremt exportland. Alltså, vi har exportöverskott varje år som är gigantiska. Det som nu har hänt har inte hänt i Sverige, utan det kollapsar i omvärlden. Exporten går ner dramatiskt. Då måste någonting hända i Sverige och det är just valutan faller och då blir det lättare att exportera och vi får svårare att finansiera våra Thailandresor. Då får vi mera sysselsättning hemma. Och det är inte så att de här länderna är starkare, Tyskland som många tror fortfarande. Det är ett land med urusel tillväxt sedan 10 år tillbaka, svaga statsfinanser och alltihopa. Sverige har bland de starkaste statsfinanserna, starkaste budgeten i västvärlden. Låg inflation, vi har haft den bästa tillväxttakten. Vi står exceptionellt bra placerade nu att möta den här krisen. Och tack vare att vi har en egen valuta så kommer vi också kunna möta den. Jag är ganska optimistisk om hur det går för Sverige jämfört med andra länder. Däremot går det väldigt illa för i princip alla länder. Kina, USA, Tyskland, hela bunten. Men det kommer att gå bättre för oss än för nästan alla andra. Tack vare att vi har en egen valuta.